Ja, välkomna hit till min filosofiska salong. Samtalet är i full gång kan jag säga. Jag har bjudit in Martina Montelius, bjudit tillbaka och bjudit tillbaka Mark Levengood för att ni är så trevliga och roliga att ha här. Tack så mycket. Och jag vill faktiskt börja med att vända mig till dig och gratulera dig och Jonas som firar 30 år tillsammans. 30 år sedan vi förlovade oss. Ja, tack så jättemycket. Tack. Och vi pratade passion. Vi talar om det här med att vad ska man bygga ett förhållande på, person eller sympati? Mm. Och i vårt fall så är det både och faktiskt. Måste jag tänkte, måste man välja? Nej, man behöver inte välja. Men jag tycker ofta att unga människor som hittar en partner, unga människor är ju ganska dumma i huvudet. Ofta på grund av att de... De saknar erfarenhet. Mm. Och erfarenhet gör att man blir lite mer nyanserad småningom. Och de söker bara passion. Och personen, en sån kort historia, den förälskade himlastormande personen, den sträcker sig knappast längre än ett eller ett. Sex månader sa en terapeut jag pratade med. Sex månader, precis, ja. Och då räcker det inte som en bas för ett förhållande, tror jag. Utan det måste finnas den där grundläggande stimulansen och sympatin. Och attraktion. Och attraktion, den är väldigt viktig. Och humor måste ju vara viktigt. Och vad har Jonas? Han är för mig väldigt attraktiv. Han har enormt mycket humor. Han är en briljant intellekt. Och han är världens bästa man. Och du ska gå och köpa rosor. Det får du inte säga, för han vet inte om det nu. Men jag tyckte bara, det här tar bara 15 sekunder, Malou. Men jag tyckte det var så fantastiskt en grej som du sa i en intervju, Mark, om det här med äktenskap, som var att ibland, om det är Jonas, att ibland kan vi fortfarande se vissa sidor hos varandra med avsky och vämjelse eller något sånt. Ja, visst, och då får man inse att de sidorna kommer aldrig gå att ändra på. Det där känner jag igen mig. Jag menar inte att förstöra ert 30-årsjubileum, utan tvärtom. Nej, att det är väldigt vackert att man inte lever i ett vykort som föreställer den fulländade kärleken, utan att man faktiskt lever med hela den andra. Det är väldigt romantiskt. Och det är dagligen. Alltså senast igår så satt vi ska kompisar på middag nästa vecka. Och Jonas började planera maten. Jag ska bara kolla almanackan. Och så visade det att jag är på Filippinerna nästa vecka i Manila. Hoppla. Och Jonas sa, men hur fan har jag stått ut med dig i 30 år? Eller hur? För så var det för 30 år sedan också. Så var det då också. Och det är så oerhört romantiskt och vackert. Om 30 år kommer det också vara så. Men när vi hade en kris så var det så här, då sökte vi terapi. Det tycker jag man ska göra om man har en kris. För det är faktiskt väldigt bra att ta hjälp. Och då fick vi börja med att berätta, vi var bara som två knutar så här, hur var det när ni träffades? Mm. Och då började vi träffas, det gjorde vi verkligen mentalt. Då började vi berätta om det, och det var precis magiskt. Då kom allting tillbaka väldigt mycket. Jag tror att även om man måste stå ut med saker så måste man också komma ihåg, varför tyckte man om varandra från början? Och prata mer om det faktiskt, vad det var man såg. Sen så kan det tycker vara inte bra. Jag folk gör så ofta. Nej. Och sen så kan det vara bra, det siktade jag faktiskt på med min man, att han är väldigt föränderlig. Mm. Han kan förändras, och inte då på ett sånt där läskigt sätt att han plötsligt är, att han är Dr. Jekyll och Mr. Hyde, utan snarare att han kan omvärdera sig själv och livet hela tiden. Mm. Och verkligen byta ståndpunkt och också se ett beteende hos sig själv utan att jag behöver säga det. Och tänka, nej fan, det här är inget bra. Jag ska ändra på det här. Så verkligen gör det. Ja, för jag har så många andra människor omkring mig och har haft som faktiskt är oerhört svårt för det. Att vända blicken mot sig själva. Ja. Och tänka och skärskåda sig. Och ändra på sig. Men alltså, vissa saker kan man ändra på. Allting kan man ju inte ändra på hos sig själv. Alltså, ordningssinne i mitt fall. Är du en ordningsam person? Nej. Jag har en inre men ordning. Men är Jonas en ordningsam person? Pedant? Nej, pedant är inte. Men han sitter liksom med almanackan så att... Jaha, och då är vi färdiga med planeringen för 2019. Då går vi över till 2020. Jag bestämmer vad man ska göra om 5 år. Och jag tänker så här, 5 år. Jag ser liksom så här ett kors på en kulle. Liksom. Ja, då är du död. Jag tror troligen är död vid det här. Ingen är planerad. Liksom. Men du är döda efter det här programmet. Men då kan jag glida in på min första fråga. Annars kan jag döpa om det till relations... Kärlekshörnan med Marco Martina. Marco Martina. Mm. Och Malou. Mm. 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 Ja, alltså, läser min fråga så får ni bjuda på choklad. Hon försöker få tyst på sig. Ja, det är inte så himla enkelt. Tilltruten med lite choklad. Ja, om du stoppar in den här.
så ska jag läsa nästa fråga. Eller det filosofiska frågan eller dilemmat. Men det hänger ju lite ihop med vem man är och hur man har det och vad som är viktigt. Det är inte så kanske filosofiskt till en början, men jag tror att det kan bli det i det här samtalet. Nämligen vad ni har för förhållande till smuts och renlighet. Mm. Där har vi det ju, Mark. Nej, men... Vi har ju barn båda två. Mm. Mina barn, hur gamla är dina barn? Mina är 14 och 10. Ja, mina är ju 7 och 10 och 12, så ganska likt. Mm, ja. Och jag vet inte, då handlar det ju om popcorn som hamnar överallt, som barnen äter. Och så handlar det ju om saker som ska göras, som exempelvis arbeta, prata. Med barnen gärna, inte bara gå runt med en sopkvast så här och sopa upp, utan det är en massa andra saker som är mycket viktigare än att städa. Mm. Och vi har ju inte städhjälp, men ni har städhjälp, va? Ja. Fast en man. En man, ja. Vad mycket du vet om oss. Men det blir så creepy. Men det är bara för att... Nej, men det är, jag är ju, det är lite pinsamt, men jag är lite så här... Vad var du på väg någonstans med ditt förhållande till smuts och renlighet? Först ville jag pika Mark. Jag ville pika Mark lite för att den hade ställt... Nej, men sen så... Nej, förlåt. Men nu är det klart. Ja, vad, hur var det med det? Jag känns inte med det. Jag älskar min städhjälp. Nej, men ni är vänner. Han är mycket mer än städhjälp. Han är assistent överhuvudtaget. Mm. Så att, ja. Men jag skulle gärna vilja vara städhjälp. Mm. Se till om han slutar så kan jag vara städhjälp. Men det är popcornen alltså. Jag tycker att det är äckligt med smuts. Och jag vill gärna se mig själv som en människa som städar. Mm. Så att jag gör det. Sent på natten när jag inte kan sova så städar jag hela köket så att det blir spick and span. Och sen fortsätter. Och då går jag runt och tänker. För det fanns en fantastisk kvinnlig officer i en tv-serie som jag såg för ett par år sedan som jag glömt vilken det var. Men hon sa så här. Hon var väldigt rigid och så sa hon, cleanliness is a form of self-respect. Mm. Och det säger jag till mig själv. Och liksom leker att jag är hon. Så egentligen så, det blir som att gå in i en roll liksom. Men det här var väldigt spännande, det finns det många spår att gå på här. många författare använder städning som terapi. Vet jag. Och jag känner en deckardrottning av rang, underbar människa. Hon fick låna sin förläggares hus. Och satt ensam där och skrev en vecka. Och under tiden så passade hon på att städa rent hela huset. Alltså så här, och det var liksom ingen vanlig städning. Hon skrubbade med tandborste, skrubbade under handfatet. Alltså för att få mässingen att blänka. Alltså verkligen grundstäda från början. En annan persons hus. Jag tror att hon hade lånat. Det är mycket roligare. Och kvinnan i huset blev så fruktansvärt sårad att det höll på att bli slutet på... Varför blev hon sårad? Nej, därför att hon tog det som liksom... En attack mot henne som värdinna. Att hon inte hade rent hemma. Det var inte så det var ju. Det var verkligen. Alltså, min vän deckardrottningen var djupt oläcklig. Men det höll på att sluta på en vänskap faktiskt. Mm. Men det här är så spännande nu. Popcornen som du talade om här tidigare. I skålen så är de ju jättejubliga och underbara. Ja. När de ligger där på golvet så då är de ju inte underbara utan lite äckliga. Vet ni varför det är så? Nej. Det finns en bok som heter... Purity and Danger av Mary Douglas. Så här är det att förr i världen trodde vi på magi. Vi kunde ha olika magiska besvär, så det tror vi inte på idag. Och nu har vi ersatt det med hygien istället. Och hygien bygger på att allting ska vara på rätt plats. Popcorn i en skål är på rätt plats, då är det hygieniskt. Popcorn på golvet, det är ohygieniskt. Även om det inte är så att det ligger en massa bakterier som väntar på att få hoppa på just det här popcornen. Men de ligger bara fel. Samma sak, hår på huvudet, jätteattraktivt. Hår i vasken. Eller i maten. Framförallt i maten. Super äckligt. Avklippta nagelbitar. Jätteäckligt. Och ändå, det är bara samma nagel. Mm. Det är inte mera bakterier. Det är väldigt intressant. Eller så här, en brödrost i köket. Mm. Hygieniskt. En brödrost i sovrummet. Ohygieniskt. Men det är ju inte så att det finns mera bakterier i just sovrummet eller köket. Men det är på fel plats. Så, vi liksom, så allt som har med smuts och renlighet att göra är liksom, det är vårt sätt att dela in världen på. Det är ett arv från det judiska. Det är ett judiskt och kristet arv. För det är en väldigt pragmatisk kultur om just hur renlighet var viktigt för att överleva helt enkelt. Precis, ja. Ja. Mm. Men nu kanske det är för mycket renlighet. Ja, det är renlighet. Man tvättar kläder oavbrutet och tvättar håret var och varannan dag. Men jag tror inte att man liksom städar lika mycket som man gjorde förr. Det var ju liksom
rent och snyggt, det var liksom en hederssak som människor hade. Men vi har ju olika kemikalier som gör att det blir rent på ett liksom bakteriefritt sätt. Mm. Agnes Wold är en ljuvlig människa och forskare. Och det är hennes sommarprogram är liksom klart bäst. Och hon går till attack. Hon säger ju att använda så här sprit på händerna till exempel. Att det är ju klart vi är allergiska eftersom vi inlåter kroppen säkert immunförsvar. Får inte en chans att skärpa sig. Någonsin. Sen kommer minst alla bakterier och vi är borta. Liksom. Mm. Men hur är du då med förhållandet smuts och renlighet? Smuts och renlighet. Om popcornen ligger på golvet, tycker du inte om det? Trots att jag har läst boken och förstår mekanismerna så tycker jag fortfarande att det är jätteäckligt med popcornen på golvet. Det går så djupt att det hjälper. Nej. Men har du sådär, känner du att du mår sämre om du upptäcker att det är lite någon sorts hinna av smuts runt omkring dig? Ja, det påverkar dig. Och det är också det att varje dag måste komma med steget. Det vill säga att kvällsdisken måste vara borta på morgonen. Mm. För jag vill inte vakna upp till en dag. Är ni sådana som bäddar sängen när ni går upp också? Ja. Mm. Och det är alldeles själva. Ni har inte en annan. Det kommer ingen assistent som kommer. Mike, nu känner jag att vi har blåst upp en fade mellan oss. Men jag är inte tillräckligt berömd för att det ska bli en löpsedel av det. Så här, faden mellan Mark och Martina. Nej, men apropå det här författarspåret så är det också så, kommer jag på nu, att Mislava Szymborska, den fantastiska Nobelpristagaren i litteratur, hon som nu tyvärr är död, men hon sa faktiskt i någon intervju att hon kom på många av sina dikter när hon diskade. Mm. Och jag tror att det är Sisyfosarbetet som det är att hålla rent. Mm. Till exempel, jag hatade träslöjd när jag gick i skolan. Vem gjorde inte det? Men alltså, det var bland annat för att vår träslöjdslärare var alkoholiserad och hette Roffe och pratade för mycket om kussimurran och sånt där för att det skulle kännas riktigt bekvämt på hans lektioner. Men han gjorde faktiskt, det var jättejobbigt. Men det enda som var roligt med träslöjd, det var det här momentet när det är hyvelspån på själva den här bänken som man jobbar på, så tar man en borste och så bara ner på golvet. Så tar man bort det ner på golvet och det är så oerhört tillfredsställande. Mm. Och då vill man på något sätt att det ska komma nya hyvelspån och så kan man klarar av en hel lektion med Roffe Kussimurra bara för att få göra. Och lite kan jag tycka ibland när det är kaos i resten av livet eller i mitt psyke eller när jag inte vet riktigt vad som kommer hända i mitt liv på det stora hela, så tänker jag att, eller vad jag ska göra, så tänker jag att om jag nu tar bort lite smuts så kan det inte vara fel. Men alltså, det kan inte vara omoraliskt. Det jag kommer göra efter det här, efter en arbetsvecka, det är att gå hem och börja städa. Alltså inte städa, utan plocka undan och rätta till kuddar. Och då kan jag till och med ha smutsiga skor på mig. Men kommer du tycka att det är kul att göra det? Ja, nej, men det är någon känsla av att det blir ordning och reda och i min själ, tror jag. Mm. Och sen så kan jag sätta mig ner. Men tror ni att de där som bor i skogar och grottor, och sen, det är kanske inte så många som bor i grottor, men tror ni att de på stenåldern liksom putsade och fejade? Ja, men jag tror alltså, att det fanns ett behov av ordning. Det tror jag att det har funnits i människan. Jag tror att man ändå markerar hem på något vis. Det tror jag ligger väldigt djupt i människans DNA. Att här går gränsen mellan vår inre värld och den yttre världen. Det här är vår familjesfär. Och det kanske man... Det kanske man gjorde med små stenar på den tiden. Ja, men det gör ju djuren också för övrigt. Kolla myrstackarna liksom. Mm. Tror ni att det ligger popcorn i dem? Och fattiga var ju väldigt noga med att hemmet skulle, åtminstone om man inte hade pengar, så skulle i alla fall vara rent. Det var, liksom, det var också förknippat med skam om det var smutsigt. Ja. Det var ju viktigt, så att jag tror det finns djupt i oss det här att man håller rent omkring sig själv åtminstone och sin familj. Så är det. Och det finns också... Så hemma överhuvudtaget så symbolade det. Om man inte är från Sverige, så det var en sak som tog jättelång tid för mig att fatta. Och det var det att när man går husesyn hos folk, så då ska man gå runt och säga, åh vad ni har det fint. Men sen ska man inte gå in i sovrummet, utan man får ställa sig vid tröskeln och titta in. Och ska man ropa så här, vad just och fint det var här då, ska man säga. Men man stiger inte in i det sovrummet, därför att det är, i det personliga så är det privata. Aha. Och det tog mig många år, liksom. Jag var skräckslagna värdinnor som stirrade på mig när jag gick in i sovrummet. För i Finland har vi inte alls den gränsen, men så varje samhälle har sina egna gränser. Inbrottstjuvar har ju också sådana gränser, de går inte in i sovrummet. Man börjar göra det nu, hörde jag. Ja. Men då, inom parentes, bara för att du säger det med att inte gå in i sovrum, så är det så de flesta av oss, eller många av oss har i alla fall, som jag, grannar som sover ute. I mitt fall är det Vällingbys lokala tiggare från Rumänien. De sover under en parkeringsplats i Vällingby. Och varje gång vi går och handlar så ser vi dem. Och de har också gjort ordning. Och hur förhåller man sig då? De har sina kartongbitar. Mm. Och sina tecken som de har fått eller tagit med sig, så har de sina saker. Och där går man
en bit ifrån. Inte så mycket för att skydda sig själv mot att se något hemskt eller så, utan faktiskt för att det är deras sovrum. Och inom parentes faktiskt, de hänger tvätt på en sorts cykelställ eller vad det nu är som står där precis intill. Och någon gång så tog jag min dunmorgonrock som jag hade och tänkte att den här ska de få. Så jag hängde den. Dunmorgonrock, okej. Okay. Ja, det är en dunmorgonrock, en lång historia, men den är i alla fall jättevarm. Så jag hängde den bredvid deras tvätt. Jag tänkte, ni kan få den här. Men ingen tog den. Dagarna bara gick. Den var helt orörd. Därför att jag hade inte personligen liksom lämnat över den så här. Och då ville de inte ta den. Ja, just det vill säga, jag skulle inte heller ta någonting som någon la utanför min ytterdörr och bära in det till mig. Som att jag hade på något sätt tagit för givet att om jag bara lämnade något där så skulle de förstå att det var till dem. Nej. Ja, nej. Så att jag gick över en sorts integritetsgräns på det sättet. Jag borde liksom ha växt över en sorts. Alltså, alldeles nyligen, jag flög inrikes bara, så råkade jag för det mellansätet som alla hatar. Men så satt jag där och så tog upp min dator och började skriva. Och så säger killen bredvid mig så här, du är rolig du. Och så pekar han på skärmen liksom. Jag fattar att han sitter och läser vad jag skriver. Och jag minns det. Och det är väl inte så farligt. Men jag blev så störd. Men vad sa du? Han läste din text och tyckte den var kul. Och kommenterade den. Och det är som att läsa andras brev. Ja, men alltså, ska jag sitta bredvid någon som skriver så nu ska jag också kunna snegla. Så det är liksom, som man gör. Jag ska aldrig kommentera det. Vet du, just att det var kristna gränser. Liksom. Det osynliga gränser finns. Att nej, men, även om det är ett mellansäte så är det här, just det här är min svär. Och vad som händer här, ska du låtsas att du inte har någon koll på det. Men tänk om det hade varit något annat. Tänk om det hade varit ett jättepersonligt brev. Kanske man inte skulle. Men, och då hade den sagt så här, du, jag tycker faktiskt inte du ska skriva så där. För att det kan missuppfattas jättemycket. Skriv bara puss. Är det inte intressant att vi har gått från smuts och renlighet till hur man läser över axeln? Alltså det vill säga gränser. Mm. Gränser handlar är det handlar om? Alltså, det är vad som är mitt, där får jag höra hur jag vill längst in. Ja. Det kanske är det som är skönt för folk när de skiljer sig också. Som ju ingen av oss tänker göra, men de som gör det, de pratar ju ofta om det. Nu skiljer jag mig så från dig så kan du ha det som du vill i ditt badrum. Mm. Sen är det förstås en symbol för en massa annat. Inre kaos eller inre ordning. Men det är ju stor skillnad på att bo tillsammans och att bo ensam. Tyckte jag i alla fall. Jag har ju bott jättemycket ensam och jättemycket tillsammans. Mm. Men det är också det här med barn, hur man ska förhålla sitt rum. För att då är det så här, gemensamma utrymmen hade vi i alla fall. Där fick man hålla ordning och respektera de andra. Men i deras egna rum fick det se ut som hur som helst. Tills man till slut bara tänkte, det här går inte. Därför att det såg så, det var liksom en matta av kläder och grejer som man bara klampar fram och tillbaka. Jag har nog nästan tvärtom. Jag tror att jag tycker det mest ångestdrivande är om det är för stökigt i mina barns rum. För då känner jag att jag är en dålig förälder. Ska det vara liksom någon sorts misär bakom den här stängda dörren där mitt barn bor? Men du är inne på det här med gränser, för det tror jag alldeles rätt. Att hygien det är vårt sätt att försöka kontrollera en liten sfär, en liten del av jorden. Och det är därför som husmödrar gnuggar sitt köksbord, för åtminstone det ska vara jätterent och fint. Liksom. Att det som jag kan ha koll över, det markerar jag som att det är mitt och det är därför det är fint och vackert och trevligt. Mm. Liksom. Och det smutsen, hygienen, det ohygieniska, det är det som är utanför och som alltid är hotfullt. Och det är inte det jag behöver ta ansvar för heller inför andra. Precis. Och nu, vi sätter stopp där så länge, men vi fortsätter. Det är väldigt spännande, det kan bli vad som helst. Vi är alldeles strax tillbaka med en helt ny fråga. Vi får se vad det blir. Jo. Välkomna tillbaka. Samtalet bara bubblar här. Men jag tänkte faktiskt ändå försöka få lite ordning och reda här. Genom att prata om berusning. Ja, för nu ska jag prata om berusning. Och min fråga är då, om det finns ett inneboende behov hos människor att gå över gränsen, att släppa taget och berusa sig. Och vad säger ni då, Mark? Om jag börjar här. Det finns en orsak till att finländare och japaner kommer så jättebra överens. Därför att samhällen är så lika uppbyggda att människan ska vara proper och sanningsenlig och liksom hederlig. Men om man är full så gäller inte de här reglerna. Utan när man är full så får man vara vild och galen och liksom blotta sitt riktiga jag.
Och därför räcker det både i Japan och i Finland med att du dricker ganska lite, så blir du officiellt full och kan slappna av och liksom släppa vardagens norm. Men japaner har jag hört, då går de ut tre och en får bli full och de andra två tar hand om den som är full för att det inte ska gå för illa. Vad spännande. Ja, det har jag hört. Men då måste ju, om det är så som du säger, Mark, då måste det ju vara så att egentligen så är man inte så att säga rent kemiskt särskilt full. Nej. Utan man dricker lite så får man balla ur inifrån sig själv snarare. Ja, kommer du ihåg när vi var unga och små, så fast alltid de tjejerna som hade med sig en flaska cider och så drack de en halv flaska cider, så var de så här jättefulla. Och då brast de i gråt. Och de kan orimligt ha varit liksom fulla på riktigt. De bara tog chansen. Ja, nej, men det var bara som det att de tog ventilen som bor i fyllan. Ja, men och ännu mer. Min mormor, kom jag på nu, för 20 år sedan, hon och en kompis till henne hade en flaska glögg hemma i kompisens kök. Och så drack de den. Och då var de så där, nu ska vi dricka. Och de blev så fulla, de halvskrattade riktigt så där. Och var så stolta över att de var fulla. Och sen så kollade de på etiketten och insåg att det var alkoholfri glögg. Vi säger att det var fullständigt framsuggererat. Men man behöver och den fyllan alltså en ursäkt för att få bete sig. Men jag ska ta ett exempel från Brasilien. Candomblé heter det när det är som man innanför ett visst skyddat område. Det kan vara, som när vi var och tittade, så var det folk som klädde om i vita långa dräkter. Mm. Och så var det ett staket runt och så satt en jättefet dam på en tron och en cigarr i munnen. Och vi satt män på ena sidan och kvinnor på andra och tittade på. Och så började de trumma. Och så började de gå över gränsen mentalt. Alltså tog jag fradga och betedde sig där innanför den här skyddade fyrkanten. Mm. Och då började jag fundera på att det såg väldigt härligt ut, tyckte jag. Det är lite som att hitta en ursäkt. Mm. Alltså att det finns ett behov av inte att det var så ordentligt att hålla sig så inom gränserna. Precis. Ja. Och det intressanta är att de blev alla fulla på samma sätt. Ja. Uppenbarligen. De utan sprit. Utan sprit, ja. Mm. Fantastiskt. Mm. Men just, alltså, min kompis var med och startade Sesame Street i New York. Ja. Och så fick han en gästprofessor i Tokyo. Så flög han från Kalifornien, han är ganska ovan vid att resa. Så landade i Tokyo och var helt snurrig av jetlag. Och då står liksom alla hans kollegor på flygplatsen och tar emot honom. Och liksom bugar och så här. Och han är bara trött och förvirrad. Och så drar de honom raka spåret i en festmåltid. Där han ska sitta i en liten kimono vid ett sånt lågt bord. Och ingen säger någonting. Han sitter med sake så här och ingen säger någonting. Bara tittar på honom så här, väldigt uppfordrande. Och han är bara så här liksom. Och så reser han sig och hans kimono åker upp och han liksom flashar alla sina kollegor. Det blev fullständigt kaotiskt. Alla bara skrek och skrek och skrek. Skrek de? De skrek. För att han var naken. Ja, för att han var naken. Och han sprang in på toaletten och låste in sig. Jag tänkte att äta livet av mig. Jag fick liksom dränka sig i toalettskålen. Och sen efter en stund så knackade på dörren. Då var det rektorn som sa att du kan komma ut nu. Det är okej. Och så frågade han, vad var det de skrek? Jo, de skrek så här. Inte den alls större än våra. Och det var samma sak att i detta enormt liksom fyrkantiga samhälle, så det lilla staken gjorde att de glatt kunde börja kommentera hans könsorgan liksom. Men är det man behöver en ursäkt för att inte vara så himla ordentlig hela tiden? Jag antar, så tackar jag. Alltså jag är sån att om jag dricker så händer absolut ingenting. Jag tycker livet är gott, alltså inte på det viset. Jag tycker det är jättegott och trevligt, men jag blir inte annorlunda. Jag tror att många av oss som har så kreativa yrken som vi har får ge utlopp för liksom så många delar av oss själva att vi kanske inte på det viset behöver det. Nej, precis. Jag tänkte också på det. Nu pratar vi om det bakantiska ruset som är en sorts befriande rus, så att säga. Men där tänker jag som du märker att vi kanske är rätt befriade ändå liksom, som håller på med den här typen av yrken där man är rätt mycket. Hon är ändå så konstig, Martina. Hon är ändå så konstig och bla bla liksom, allt det där. Men sen finns det ju det andra ruset som inte handlar om att komma in i sig själv utan som handlar om att komma bort från sig själv. Mm. Och den kulturen har vi ju ganska mycket på teatern. Det vill säga, man repeterar och så spelar man en föreställning som kanske är väldigt ångestdriven ofta. Man kanske spelar Eugene O'Neill, någon sån här uppgörelsepjäs. Och sen så kan ingen varva ner. Och sen så går alla ut och superskallen i
bitar, men då blir de inte sig själva, utan då är det snarare att man känner sig så jagad av sig själv och allt det där man har gått igenom och allt man har övervunnit inom sig själv, så att då vill man snarare bara släcka sitt medvetande. Och det är ju ingenting. Men behöver man alltid kemiska droger till det? Eller jag tror kan inte det man vara... någonsin behöver. I andra kulturer kanske det är att man dansar och det är trummor, ja, och det är liksom mycket andra. Nej, men jag tror det beror på vem man är. Jag tror att det där ångesttypandet, det förutsätter ju att man verkligen mår dåligt. Det är så intressant. Alltså, om jag skulle få välja mellan att dricka vin eller att dansa och slå på trummor, så skulle jag välja vin. Och jag tycker det verkar mycket roligare, det måste jag säga. Men sen tänker jag så här att det där drickandet, eller det där när man försöker komma loss ur sig själv och liksom, sin egen situation, ja, det ledsamma med det är ju att man, när man vill landa, så landar man ju precis där man startar. Mm. Eller ännu värre. Utom att man är bakfull och mår dåligt. Mm. Och ofta har en så kemisk ångest. Alltså det där är ju, det finns ju ingen enda fördel med det egentligen, utom att det... Men det är ju så som... Nu var det ju inte missbruk vi skulle prata om, men det där är ju... Utan att vara inne i någon sorts aktivt faktiskt missbruk, så kan ju människor ibland ändå använda den där... använda alkoholen som en sorts rivningskula. Bara... Men jag tycker det intressanta är ursäkten för att få göra det man egentligen längtar efter, men man vågar inte göra det. Mm. Man dricker alkoholfritt och sen så börjar man bete sig. Ja. Och sen så är det, har det ingenting med det kemiska att göra egentligen. Mm. Ja. Men man kan låtsas som att det här är egentligen vad jag vill göra. Ja, men grejen är, jag tror att jag gör så i alla fall, tyvärr. Och det är inte alltid bara bra. Mm. Men jag tror att jag är en sån som gör saker som andra kanske skulle behöva dricka lite alkohol för att kunna göra. Mm. Så jag känner inte att jag behöver alkohol. Nej. På det sättet. Men det här med hemmet då, när man inte har något ansvar för någon mer... Mm. Mer än kanske sig själv, och då är man så gammal. Så pratade du ju om att då kanske man kan göra precis vad man vill. Man kan knarka loss. Ja, eller äta alla bakelser i världen. Man bryr sig om någonting. Fast det tycker jag är väldigt befriande. Jan Malmsjö säger att han skulle vilja prova kokain nu när han är 80. Ja. Och jag förstår precis hur han tänker. För jag har också hela mitt liv varit nyfiken på kokain. Men jag känner att jag vågar inte, jag vill inte. Men i Sverige så har vi ju inte det där att vi... Att de gamla, de äldsta, blir extremt respekterade och hyllade och får liksom massor med kärlek och applåder för att man lever så långt liv. Man lever ju snarare i en sorts pedalhink i värsta fall. Mm. Liksom. Mm. Och då så tycker jag, precis som du och jag pratat om förut, Malou, att man faktiskt kan ha rätt att i så fall få göra precis vad man vill med detta liv som ändå inte så många andra engagerar sig i. Men Kjell-Olof Feldt var ju här, och han har ju skrivit en bok och var här med sin hustru Birgitta von Otter, och då gjorde han ju precis vad han tänkte, att jag är deppig och jag behöver pigga upp mig, och han drack bara mer och mer. Det blev ju över till ett missbruk. Mm. Och han tyckte inte det spelade så stor roll, men hon tyckte ju det. Det blev ju ett jättetråkigt liv. Nu har de skrivit om deras process ihop, precis, hur de talar. Och... Det är ju väldigt tjatigt att leva med en berusad människa. Mm. Det går ju bara på repeat, så att säga. Men om du tänker att vi är 80 år gamla och provar kokain, så jag tänker inte att jag skulle inte vilja ett missbruk ens då. Inte ens när jag är 90. Nej, man vill aldrig bli liksom... slav under någonting. Vart synd det skulle vara kul någon gång att ha provat det. Men kanske latcha. Alltså tänk dig om vi tre skulle vara... Nu är inte vi exakt lika gamla, kanske alla vi tre. Men vi leker att vi var det då. Och så var vi 80. Och så skulle vi bestämma bara så här... Malou och Mark och Martina, bara en gång så där. Vi går in bakom en container och bara snortar. Och sen gör vi det kanske inte mer. Nej, precis. Och sen så märker vi så här... Men gud, det hände ju ingenting. Eller det kändes inte så roligt som vi hade tänkt oss. Men det är väl det att man... Alltså det är den underbara historien med han, professor Heimrich, som hittade på Heimrich-manöver. Mm. Nu håller man så här, han skapar den här rörelsen. Nu i våras, så att han 87 år gammal på ålderdomshemmet. Och då får hans mor, en dam bredvid honom, får köttbiten i halsen. Och han får äntligen göra sin Heimrich-manöver på henne, och det funkar. Och han räddar hennes liv, hon 89. Det var bättre än att berusa sig. Jag trodde du skulle säga att det inte funkar. Nej, jag trodde att Max skulle säga att han tänkte så här... Jag vet exakt hur man gör, men jag skiter. Nej, det var hemskt. Jag tror vi aldrig kommer dit. Alltså, min farmors syster är nu 94. Och jag frågade henne att ska du inte gifta om dig?
Och då sa han så här, no, unless I find a sugar daddy. och det där jag tror att sen på allvar, den där dagen jag tänker att nu är jag ändå så gammal så jag kan prova kokain. Jag tror aldrig att den kommer att komma. Det är bara vår fantasi. Därför att jag tror att jag alltid kommer ändå att inbilla mig att det finns. Men då ska jag berätta, när man blir dement då, eller på väg in, först är det nog fasansfullt när man upptäcker att man håller på att tappa sitt minne. Men sen man går över den gränsen och kommer in och blir mer på det där lite där man kan göra vad man vill också. Och då är det till exempel min mamma som är på ett sånt här hem. Hon håller hela tiden på och reser och packar och packar. Och jag kan tyvärr inte vara med på gymnastiken idag för jag ska till Mallorca. Och alla är då väldigt bra runt omkring och säger ja, vi förstår och sådär. Så ska hon åka till Mallorca och sådär. Och då hörde jag att de har spelat in på något hem har de haft en film som de alla sätter sig här, de här gamla dementa. Och det är att alla då är ombord på ett flygplan och får spänna på sig ett säkerhetsbälte. Och då är hela det här gänget på väg åt olika håll. Och så sitter i samma plan. Och så leker man en lek ihop. Och någon sitter och skriver och den andra säger, vad rolig du är. Ja, och så kommer personalen och serverar kaffe och sådär. Och så säger de i högtalaren. Nu landar vi snart. Men Gud, otroligt gulligt. Visst är det gulligt? Ja, fantastiskt. Jag tycker det är en fantastisk inlevelseförmåga. Och jag jobbade på första 20 tidigare. Det var ett långvårdshem. Och då hade vi en tante som varje dag satt på sig en jättefin klänning och sin jacka och på sig sin hatt. Och så satt hon vid en stol vid hissen. Och så sa hon alltid, ursäkta, skulle du kunna ringa efter en taxi? Och sen, jajamensan, jag kommer strax. Och hela dagen tyckte jag så, en taxi, jag visste, kom en taxi. Där. Och sen på kvällen så sa taxin, de kunde inte där men den kommer imorgon. Ja, vad prata, sa hon. Så, nästa dag. Så hon var alltid på väg liksom, och alltid lika glad och vänlig. Ja. Och så är det alltid för första gången där med taxin. Mm. Och det är samma sak att man gör någonting som man har längtat efter och är på väg. Och sen är det inte så viktigt om man kommer iväg. Nej, det är... Och då gäller att man har personal som kan spela med i det här så att det inte blir... Boom, kraschlandning. Men man vill ju inte förstöra det. Nej. Men apropå minnen så är det ju också, minne hänger ju ihop med vem man är, alltså ens personlighet. Mm. Och jag har tänkt mycket de senaste dagarna på att jag skulle vilja ha en paus från att ha en personlighet. Och det skulle ju krävas också då att inte ha några minnen, eftersom de definierar personlighet. Mm. Men det skulle vara så fantastiskt. Jag tycker ju att livet, jag älskar livet väldigt mycket, att leva och att träffa människor och uppleva saker. Men ibland så blir jag väldigt trött på att vara jag. Mm-hmm. Och ha preferenser och önskningar och särdrag och sånt. Liksom. Så att jag skulle vilja vara bara ett exempel på arten människa. Och ha alla sinnesorgan och ha förmåga att uppskatta och uppleva saker. Men utan att behöva heta jag. Så jag skulle liksom säga, hej, X heter Martina Montelius. Men det är för att du inte vill ta ansvar heller? Nej. Eller där satt en Malou. Mm. Exakt så är det. Du vill vara ansvarslös. Ja, det kanske är det. Mm. Och istället för alkohol så vill jag då slippa... Istället för alkohol så vill jag bli från avhändad min personlighet. Det är så spännande. För att min svärmor, Jonas mamma, hon fick Alzheimers och hade det typ i 16-17 år. Mm. Och gick från att vara liksom en otroligt vibrant och underbar och intellektuell och väldigt fin människa till att bli liksom ett skal, alltså ingen minne alls. Dock så behöll hon en inre logik. Fortfarande. De var fortfarande samma vänliga människa, också precis innan hon dog. Och det fanns liksom alltså någon slags kärna som ändå blev intakt. Och jag pratade just med min kyrkoherde, han sa att han har lärt sig som präst att som människor lever så dör de också. Så att har du haft ett oroligt liv där du är orolig, nervös och ängslig så får du ofta en ganska orolig död. Liksom att du liksom, allt blir böket och jobbigt. Och så. Och är du lugn som människa så får du ofta en ganska lugn och fin medgång också. Liksom. Och det där är också bortom minnet. Alltså det gäller också sen inlevänta. Men nu får det bli så här att det blir sista ordet så får ni fortsätta utanför kameran. Ska vi sluta med senildementa som sista ordet? Vi ska skriva kärlek här. Ja, programmet. Nej, berättelse om ett äktenskap. Den är väldigt bra, jag läser den. Ja. Och nu har jag träffat författaren. Och ni och alla andra ska få lyssna till honom. Den här är nominerad till Nordiska rådets litteraturpris. Och det är Geir Gulliksen som har skrivit den. Tack snälla ni för att ni kom hit. Tack. Lyssna på Geir om kärlek och skilsmässa.